Hallå, hallå. Tack. Och jag hoppas att jag ska stå någonstans på rätt plats. God morgon, eller god förmiddag. Och varmt och hjärtligt välkomna hit till Filmhuset denna morgon. Jag heter Åsa Sjöberg och jag är tillförordnad vd här på Filminstitutet. Och det är väldigt trevligt att få hälsa er välkomna. Jag vill börja med att säga att det är ett helt fantastiskt filmår som vi har bakom oss. Så otroligt rikt och mångfacetterat. Och det är hela 52 filmer som har blivit anmälda så att säga och är med i tävlingen för Guldbaggen i år. Det är den 59:e Guldbaggen som kommer gå av stapeln den 15 januari på Cirkus i Stockholm som sig bör och som kommer att sändas i Sveriges Television. Och jag ska alldeles strax lämna över ordet och mikrofonen till kunniga personer som kan berätta mer om årets nominerade och alla filmer. Anna Karlsson, vår juryordförande. Det är många juryer. Men allra först, för att komma i stämning och för att liksom komma in och öppna upp detta fantastiska filmår, så måste vi ju titta på filmerna. Så vi säger egentligen då bara rulla bandet. Välkommen. Thank you.
heter alltså Anna Karlsson och jag är de olika jurygruppernas ordförande. Och den här filmen, gråtfilmen som vi kallar det lite internt, är ju underbar varje år. Vi gråter av lycka över allt som våra svenska filmskapare har presterat. Årets nomineringsjury har alltså, som Åsa sa, sett 52 filmer, 21 dokumentärer och 31 spelfilmer. Nomineringsjuryn består ungefär av 33 personer och är, som ni vet, utsedd av branschens olika yrkesorganisationer. Den är i sin tur uppdelad i 4 grupper och de nominerar i hela 14 olika yrkeskategorier. Och det här sker genom samtal, diskussioner och öppna omröstningar där jag så att säga inte har någon åsikt utan en utslagsröst om det skulle behövas, och den har jag inte behövt använda i år. Den här jurygruppen, nomineringsgruppen, röstar också digitalt på 5 stycken filmer i kategorin bästa film. Sen har vi då en dokumentärfilmsjury som ser dokumentärerna. Den är utsedd av de olika dokumentärfilmsfestivalerna i Sverige och en referensgrupp inom Filminstitutet. Och de nominerar 4 stycken bästa dokumentär. Och på samma sätt fungerar kortfilmsjuryn som är utsedd av kortfilmsfestivalerna och en referensgrupp på Filminstitutet. De nominerar 3 kortfilmer. Och alla de här jurygrupperna består av ungefär 7, 8, 9, 10 max personer. Så samtalet flyter bra, tycker jag. Vi är inte för många och vi är inte för få. Efter att vi har presenterat alla nominerade idag så kommer vinnarjuryn att sätta igång sitt arbete. Att se alla de filmer som har en eller flera nomineringar och sen utse vinnare i varje kategori. Jag har också ansvar för Guldspira-juryn, det fina barn- och ungdomsfilmpriset. Och där handlar det ju inte om just specifikt 2023. Utan här kan det vara någon person eller någon film som verkligen har satt ett starkt avtryck över tid. Jag kan väl kort säga det som jag inte heller har makt över, och det är Hedersguldbaggen som utses av Filminstitutets styrelse. Och sen är det ju icke att förglömma Guldbaggens publikpris som hela svenska folket kan rösta på från och med den 20 december, tror jag, på Aftonbladets hemsida. Och där kan man då rösta på precis varenda film som har haft premiär under 2023. Så det är inte bara ett urval. Och här hoppas vi verkligen att det blir en stort engagemang från publiken. Detta var lite om juryarbetet. Jan? Ja. Tack Anna. Jag heter Jan Göransson. Jag är presschef här och vi ska fortsätta att prata med programledaren för Guldbaggen. Hon är här. Shima Nevarani! Ska vi ringa Shima kanske? Vi kan berätta vem som leder akt 1 om du vill. Vi kan berätta vem som leder akt 1. Och det undertecknaren på sidan, det är Anna Karlsson som leder akt 1 tillsammans med komiker Nisse Hallberg, som ju har varit ett populärt inslag nu på de senaste Guldbaggegalorna, ni som har följt dem. Jag tror att det blir 3:e året i rad som han närvarade. Så han är... Nu kommer Shima här. Hallå. Jag var inte sen, det var ingen som hade sagt något, så jag såg dem mingla. Ja, men det är det också Guldbaggen handlar om. Det handlar om att mingla, vi ska mingla liksom hela kvällen. Men inte du, i alla fall inte till att börja med så mycket, för du ska koncentrera dig på att bli programledare. Och du är ju, hör och häpna, alltså Shima, det är lätt Guldbaggegalan. Men du har lett 2 gånger QX-galan. En gång Nordische Filmtage på Theater Lübeck i Tyskland, i Nordtyskland, med 750 personer på engelska. Och sen... Det är typ den galan du minns. och sen minns jag ju förstås Göteborgs filmfestival. Men där var det tuff konkurrens, för det var Mellos första
kväll där. Så att det var kima versus Mello. Men det gick bra, jag valde dig. Det är inte samma publik. Det är det. Nej. Precis. Men då ska vi kolla här med... Du liksom jobbar just nu, så sitter du liksom och tittar på filmer. Berätta liksom om processen, vad gör du just nu? Precis, just nu så sitter jag och skriver skämt. Och är uppe på nätterna, låst in mig. Det blir ingen mingel, det blir ingenting. Jag pratar inte med människor överhuvudtaget. Så jag sitter och formulerar saker. Jag kollar på filmerna. Vilket känns väldigt privilegierat. För det är så otroligt många bra filmer. Och de har också en extremt hög verkshöjd och är så otroligt relevanta för vår tid. Så det känns väldigt kul att få njuta av dem. Och sen så sätter jag ihop ett litet team som ska jobba med mig och sitter och har produktionsmöten och försöker ta fram en väldigt bra gala och göra mitt absolut bästa. Men det finns också 50% risk att det går åt helvete. Det är liksom så med det mesta här i livet. Precis. Det är lite sliding doors. Ja, vi har ju ett gäng programledare från förr också. Som, det är många som har lett Guldbaggegala genom åren. Alltså. Och hur mår de idag? Ja. Ja, nej, men det ska ju bli jättespännande. Och sen så vet vi ju, du är lite av en fashionista också. Du tycker ju om att klä dig liksom. Det har vi inte minst sett i din fantastiska show Shima is a punkrocker. Men nu, det var ju personen en punkrocker. Blir du någon persona nu? Eller hur tänker du? Personen är kvinna på gränsen till nervsammanbrott som leder Guldbaggen. Nej, men däremot jag har lagt krut vid det. Min stylist har precis kommit här från Nice med tyger. Jag tar i från tårna. Jag gör mitt yttersta för att den här galan ska vara värdig. Det långa arbete som alla lägger ner när de skapar film. Jag vet själv hur det är att sitta där och vara nominerad. Och inte gå hem med ett pris. Så det är bra om det är en bra gala. Jag vet själv också hur mycket jobb. Hur mycket passion som är bakom. Inte minst för filmer som kanske jobbar under mindre budget. Men även för mycket större filmer som lever på liksom biljettintäkterna. Så att med den äran ska jag göra mitt bästa. Tack Shima. Jag känner mig så väldigt tydlig med. Och vi har en till så kvar här nu, så ska vi kalla upp en till värd, en av värdarna på Guldbaggen, och det är Alex Letich. Varsågod, där är du. Ja, tack så mycket. Hej, välkommen. Och vi som har följt Oscarsgalan under många år och tyckte att det var roligt att se den här röda mattan, då har vi liksom en som heter John Rivers som stod där och liksom ibland nästan häcklade folk. Är jag Sveriges John Rivers? Är det du säger? För jag tar det. Jag tar det. Du tar det. Okej. Okay. Men hur har du tänkt att du ska liksom göra ditt jobb? Håna, driva med alla gäster. Precis. Nej, men alltså så här, det känns jätteroligt att vara en del av Guldbaggegalan, Sveriges främsta filmgala, och det är ett otroligt filmår. Jag såg Hammarskjöld igår, otroligt porträtt av en av Sveriges främsta makthavare. Vi har liksom jättemånga starka nominerade filmer, och att få chansen att ta emot dem under kvällen och delvis prata om det viktigaste, skvaller bakom kulisserna, det vill vi såklart ha, och filmarbetet och liksom hur de tänker och förväntningar inför kvällen, det känns som en lyx. Jätteroligt. Från Nobel till Guldbaggen då, vad finns det för likhet? Från liksom festernas fest till galornas gala. Jag tänker att den röda tråden där är väl ett, att känna igen folk. Att kunna plocka upp alla på mattan som man faktiskt vill höra och prata med. Men också ha roligt. Jag tänker att det är det viktigaste. Det märks. Och Guldbaggegalan är ju en så fruktansvärt rolig gala. Inte minst nu när Shima är med. Lite press, kvinna med närsammanbrott, eller vad var du sa? Ja, precis. Ja. Det är mitt tillstånd just nu. Ja, jättebra. Jag bara berättade innan. Ja. Och då tänkte jag, då måste vi vara snälla mot Alex också. För jag vet ju när filmarbetare, de ser inte likadana ut som de gör när de är på set.
Vad menar du nu? För att man sen går på röda mattan, då kan det vara liksom helt plötsligt det är linser istället för glasögon och lite annorlunda frisyrer. Jag har väldigt bra ansiktsmiddag. Bra! Ja. Åh, så det kommer att gå bra. Vi känner oss väldigt trygga med er båda två. Tack snälla för att ni kom hit idag och ni finns lite tillgängliga efteråt för eventuella frågor från pressen här. Då så, nu är spänningen olika in. Welcome back, Anna Karlsson. I salongen. Ja, då var det dags. Och vi börjar som brukligt är med de nominerade i bästa kortfilm. Leila, regi Fariba Haidari. Madden, regi Malin Ingrid Johansson. The Lovers, regi Carolina Sandvik. Bästa dokumentärfilm. Hyper Moon, regi Mia Engberg. Miraklet i Gullspång, regi Maria Fredriksson. Son of the Mullah, regi Nahid Persson Sarvestani. Vintersaga, regi Carl Olsson. Bästa visuella effekter. Nora Bereskocea och Stefan Rycken för Avgrunden. Jakob Otterström och Torbjörn Olsson för Hammarskjöld. Alan Bannis och Andreas Hylander för Konferensen. Bästa produktionsdesign. Elle Furudal för Dogborn. Nils Seijer för Hammarskjöld. Katarina Nyqvist Ernrot för Paradiset brinner. Bästa originalmusik. Lisa Montan för Exodus. Baba Stilts för Syndabocken. Henrik Lörstad för Vem är du, mamma mu? Bästa maskdesign. Erika Niklasson för Dogborn. Tove Jansson, Eva von Bar och Love Larsson för Konferensen. Kajsa Petile för Paradiset brinner. Bästa ljuddesign. Jonathan Dakers för Forever. Hans Möller för Hammarskjöld. Andreas Frank för Syndabocken. Bästa kostymdesign. Sanna Nyström för Dogborn. Karen Fabricius Gram och Pierre Fienings för Hammarskjöld. Ann-Louise Tornblad för Sockerexperimentet. Bästa klippning. Mark Bukdal och Orvar Anklev för Miraklet i Gullspång. Olivia Nergårdholm för Motståndaren. Robert Krantz
för syndabocken. Bästa foto. John Christian Rosenlund för Hammarskjöld. Sebastian Winterö för Motståndaren. Joshua Enblom för Syndabocken. Bästa manliga skådespelare i en biroll. Peter Haber för rollen som pappa i En dag kommer allt det här bli ditt. Henrik Norlén för rollen som Jan i Dogborn. Johan Ulveson för rollen som Blomman i Ett sista race. Kristoffer Wagelin för rollen som Fredrik i Syndabocken. Bästa kvinnliga skådespelare i en biroll. Ia Langhaber för rollen som Helen i Tack och förlåt. Jessica Lidberg för rollen som Anna i Tillsammans 99. Anja Lundqvist för rollen som Lena i Tillsammans 99. Jacqueline Rammel för rollen som Kiki i Syndabocken. Bästa manliga skådespelare i en huvudroll. Gustav Hammarsten för rollen som Göran i Tillsammans 99. Peyman Mahdi för rollen som Iman i Motståndaren. Mikael Persbrandt för rollen som Dag Hammarskjöld i Hammarskjöld. Joel Spira för rollen som Dimman i Syndabocken. Bästa kvinnliga skådespelare i en huvudroll. Karin Frans Körlov för rollen som Lisa i En dag kommer allt det här bli ditt. Maral Nasiri för rollen som Mariam i Motståndaren. Lena Olin för rollen som Eva i Andra akten. Sanna Sundqvist för rollen som Sara i Tack och förlåt. Bästa manus. Abbe Hassan och Kristoffer Kras för Exodus. Milad Alami för Motståndaren. Axel Petersén för Syndabocken. Lukas Modison för Tillsammans 99. Bästa regi. Milad Alami för Motståndaren. Maria Fredriksson för Miraklet i Gullspång. Axel Petersén för Syndabocken. Ami Ro Sköld för Butiken. Bästa film. 100 årstider. Producenter Daniel Oliva Andersson och Isabella Rodriguez. Hammarskjöld,
producent Patrik Ryborn. Miraklet i Gullspång, producent Ina Holmqvist. Motståndaren, producent Annika Rogell. Paradiset brinner, producent Nima Josefi. Tack så mycket. Var någon som räknade alla nominerade? 69 stycken. Vi skulle ju jättegärna vilja ha hit alla, men det är inte riktigt praktiskt möjligt. Men vi har tagit, liksom, vi har ringt upp på, och det är de roligaste samtal man kan göra här. Per och jag, Per Persson, min kollega och jag, ska ha ringt igår. Men det visar sig att det är väldigt många som kommer ändå. Och så vi börjar här med... Ja, jag skulle säga det, jag har ringat in det till de här, att Hammarskjöld, där har vi inga representanter idag. Av respekt att de har en stor gala igår. Och sen så har de en stor pressdag idag som börjar klockan 13 tror jag eller någonting. Så ni journalister, en del, jag vet att Micke Forssell på TT, han ska springa dit. Och säkert andra också. Så ingen av dem är här, så ni inte tror att något annat. Men vi har Peter Haber här och Karin Frans Kjörlof. Och vi har... Jessica Lidberg och Nahid Persson-Servestani, välkomna upp! Vilket underbart gäng. Vi delar upp det lite i grupper också. Vi vill inte stjäla allt för mycket tid från er journalister som är här och vill intervjua de nominerade på plats också. Så vi gör det lite kort. Man skulle ju kunna prata liksom hela dagen och hela morgondagen med de här representanterna för svensk film. Men vi börjar med dig, Peter. Ja. Vill du hålla eller ska jag? Ja, du kan hålla. Så. Bra. Alltså, det tror det eller ej, men Peter Haber har aldrig fått en guldbagge. Men du har varit nominerad 3 gånger. Och du gjorde förmodligen så här svårslaget rekord att du blev nominerad 3 år i rad. 94, 95 och 96. Herregud. Ja. Ja, det är inte klokt. Det är så länge sedan så jag har glömt det. Men jag blev väldigt glad när du ringde. Särskilt igår, eftersom jag fyllde år igår. Tack så mycket. Och då ringer Jan Göransson och säger att du är nominerad till en guldbagge. Vilket party jag har. Ja, verkligen. Underbart. Härligt att höra. Och dessutom fyllde juryns ordförande år igår också, Anna Karlsson. Så grattis. Jag heter Haber och jag. Ja, precis. Och Frank Sinatra. Och Ernst-Hugo Järegård. Och... Ja, det var så fint. Alltså, det är en fin dag. Ja. Men jag har ändå luskat ut. Ni har ändå, alltså, det finns ändå en guldbagge i ditt hem. Berätta. Ja, Lena T. Hansson, min fru, hon fick en guldbagge en gång i tiden för Susanne Ostens livsfarlig film. Men jag kommer inte ihåg när det var. Men... Kan ha varit 89. Typ. Ja, typ. Precis. Ja, då får vi se. Då blir det spännande att se om den får sällskap. Sällskap, ja. Det var trevligt för den. Tack så mycket, Peter. Karin, men ni har ju glömt att fråga. Jag måste fråga om din rollfigur också. Du står som pappa i En dag kommer allt det här bli ditt. Jag är pappa till bland annat Karin i filmen Allt det här kommer. En dag kommer allt det här bli ditt. Just det. I regi av Andreas Öhman. Ja. Första gången ni arbetade tillsammans. Ja, det var en jätterolig och spännande inspelning tycker jag. På många sätt och vis. En underbar skådespelarensemble. Med Karin i spetsen. Vad säger du då, Karin Frans Kjörlof, som spelar Lisa? Var det din, du heter dig i filmen? Ja. Ja. Och det är också första gången du jobbade med Andreas Öhman. Och det här är ju hans familjs historia också. Var inte det lite känsligt?
Jo, ja, det var en jätteintressant och jobbig och rolig inspelning på alla sätt och vis. Det är en väldigt en familjetragedi kan man säga, milt uttryckt. Men mycket humor också, men vi filmade ju på hans gård och var väldigt nära där allt hände. Och Andreas föräldrar var ju också med lite, de var statister och de lärde oss att baka bröd och lärde Peter att såga. Ja, så att de var väldigt involverade i själva inspelningen också, vilket var fint och rörande och det var kul. Det låter ju som bästa Stanislavski liksom, att man kommer så nära sin figur med hjälp av de här personerna. Eller hur? Och jag då, ja, min figur är ju, det är ju den delas ju kan man säga av Andreas själv, men också hans syster som gick bort när han var väldigt liten. Så jag spelar en kombination av Andreas själv och av systern då. Så, ja, det var... Och så ligger det en dokumentär som Andreas har gjort också på SVT Play tror jag om. Just det. Som vi kan ju göra lite reklam för också. Tack Karin. Jessica Lidberg. Alltså en liksom, sån här efterlängtad comeback med det här galna kollektivet från Tillsammans från 1999. Eller 2000 hade den premiär va? Mm. Ja just det, 2000. Men det nya heter ju Tillsammans 99. Den spelades in 99. Den spelades in 99, så var det. Precis. Och nu har du fått frågan 100 miljoner gånger. Hur var det att komma tillbaka till det här kollektivet? Ja men det var både rörande och fantastiskt och jätteroligt att få träffa den där ensemblen igen. Och få jobba med Lukas var också fantastiskt. Men det här manuset som han hade skrivit som jag tyckte var också enastående modigt liksom, att fortsätta på det sättet och inte försöka göra en tillsammans alltså, igen utan våga göra något helt annat som jag tycker att det är. Jag tycker det är en Tillsammans 99-2023 alltså. Jag tycker det är så himla bra. Ja. Och nu ska du få samma fråga som Larry Hagman fick när han spelade in Dallas. Och du gör ju en fantastisk berusningsscen i filmen som är oförglömlig. Alltså det är en lång berusning kan jag säga. Ja, det var en enda lång berusning. Var det riktigt i glaset eller alltså, inte? Vet du vad? Ska jag berätta nu? Alltså, inför första gången jag skulle börja spela fullare så bad jag attributören så här, kan jag inte få en lättöl i alla fall? Och då var han så här, han var en sån här kille med piercing och grejer och bara nej tyvärr, fuck it, säger nej, det går inte. Då snodde jag en lättöl liksom med mig och ställde mig så här ute vid husknuten. Alltså jag har aldrig gjort det här förut. Så jag försökte dricka lite. Men, och sen så gömde jag den i blomrabatten. Men sen blev det liksom inget mer. Utan jag fick gå på lättölen i 2 veckor till. Typ. Så gick det till. Tack Jessica. Nahid Persson, Servestan. Jag måste säga att du är nästan som en liten... Eller vad ska jag säga? Du är som en maskot. Första gången när vi började med de här pressträffarna, det är faktiskt hela 18 år sedan. För annars så skickar vi bara ut en pressrelease om det. Men vi tyckte vi skulle liksom få lyfta fram fina, förtjänstfulla arbeten i svensk film. Och då var det här med prostitution bakom slöjan. Och det gick så bra efter den här pressträffen. Så du vann en guldbagge också. Och nu är du nominerad för regin till San of the Mulla som Johan Kroneman i DN skrev häromdagen väldigt fint om också. Det här var kanske en av dina tuffaste filmer, berätta. Ja, det är en spiondrama, dokumentär. Nu finns den på SVT Play så jag tycker att ni ska se det för att det som har hänt min karaktär Ruhollah Lazan som var journalist och blev kidnappad från Frankrike och förd till Iran och blev avrättad och nu händer en svensk Johan, diplomaten som sitter i Irans fängelse och snart kanske får avrättningsdom och menar att det inte bara iraniernas problemet kommer hit också så det är väldigt väldigt viktigt att se den här filmen och jag är glad att jag blev så glad när du ringde igår
Jag håller på att fixa en dörr i mitt hus som inte gick att låsa. Så jag bara släppte den här, så det spelar ingen roll. Det här är viktigare. Ja. Härligt. Och tack så jättemycket för att du kunde komma idag också. Och hoppas dörren blir reparerad. Och framförallt se Nahids film. Alltså det är väldigt viktigt. Tack så mycket. Tack. Vi kommer också göra ett gemensam fotokoll sen efteråt också med alla nominerade. För vi har 3 grupper kvar. Och grupp 2 ska intervjuas. Ja, nu får ni sätta er. Varsågoda. Grupp 2 ska intervjuas av min kollega Per Perstrand här. Ja, hej. Jag hann inte få någon smink i morse, så jag ser lite tröttare ut än Janne gör tyvärr. Men jag ska försöka liksom få in energin ändå. Jag skulle vilja hälsa teamen från Miraklet i Gullspång och Pariset brinner upp på scen. Maria Fredriksson, Ina Holmqvist, Mika Gustafsson, Alexander Örstrand och Nima Josefi. Välkomna! Välkomna, välkomna! Hej! Hej! Mika, du kan ta den där micken. Tack. Grattis. Men vi börjar med Gullspång. Ni har ju 4 nomineringar totalt. Ska vi ha rätt kort här så jag inte läser fel. Ina, du har ju varit nominerad förut för en bassdokumentär. Så nära delad med Emilia Wahlgren. Men Maria, det här är din första nominering. Hur känns det? Men det, vad ska man säga? Mirakulöst. Snyggt. Och jag måste lyfta. Ni har ju filmårets bästa merch, tror jag. Med de här t-shirtarna. De är väldigt snygga. Och ni har ju haft ett väldigt bra år. Det började med världspremiären Tribeca. Där ni också vann pris för bästa klippning, som är nominerad till nu. Hur var den premiären? Ja, det var ju otroligt att få ha en premiär i New York. Det kändes ju... vad ska man säga? Storgivet. Ja. Den här filmen, Miraklet i Gullspång, den är ju... Det är svårt att prata om för att inte spoilar någonting, för den är så spännande. Den är upplagd och klippt och berättad som en thriller. Jag säger inte ett ord. Nej, bra. Ni får helt enkelt se den istället. Men vad har publikreaktionerna varit på när ni har visat den? Ja, det är väldigt, väldigt långa Q&As efteråt. Ja. Som liksom, om det inte ska gå någon annan film efter, då pågår de ju tills vi blir utslängda, faktiskt. Men vi har fått fantastiska publikreaktioner. Det är folk som mejlar och liksom letar upp våra adresser och vill köpa t-shirts och... Liksom inte knacka på dörren, men liksom i princip. Ja. Så väldigt, väldigt fina reaktioner. Och väldigt kul tycker jag att det är också så här från tonåringar till pensionärer som hör av sig. Mm. Så att den inte bara är liksom för en grupp. Även om den handlar om äldre, så har den gått hem väldigt fint även hos yngre. Sista frågan, utan att spoila någonting, så slutar ju filmen nästan med en cliffhanger. Man är nästan sugen på att veta mer. Kommer det bli någon fortsättning på den här? Har ni lämnat de här syskonen eller blir det mer? Ja, det kanske vi ska låta vara osagt. Just nu så tror jag att vi måste tänka att vi får en liten paus från den här historien. Men man vet ju aldrig vartåt det bär, eller vad skulle du säga, Maria? Nej, men jag tänker att det är liksom ingen idé att säga någonting. För att så fort som jag har sagt någonting om hur det ska gå, så har det liksom kommit en helt annan vändning när vi har jobbat med det. Så att även om jag säger att nej, men det kommer ingenting, så har vi norsk premiär på bio nästa år, och vem vet. Perfekt, det kommer nya vändningar i den här superintrikata historien kanske. Härligt, tack så mycket. Pariset brinner. Mika, Alexander, Nima, stort grattis. Nima, du är Guldbaggeveteran. Du vann bästa film för Clara Sola, som fick en drös andra nominering och vinster också här om året. Mika, du har en Guldbagge hemma, va? Ja. Som en av 3 regissörer med Olivia Kasterbring och Kristina Zibanejad på den här Silvana-dokumentären för några år sedan. Mm. Klassiska frågan, var har du din Guldbagge? Det här har jag nog inte berättat. Men perfekt, vis. Vi har sågat sönder den i 3 delar. Ja. Inte sönder, vi har delat upp den väldigt demokratiskt. Vi hörde en historia om att Bo Widerberg hade delat en Guldbagge i små delar till alla i teamet. Mm. Och det tyckte jag var väldigt fint. Och när vi fick den här så fick vi en. Och då ville vi dela den solidariskt på 3. Så jag har en del. Jag har
Har jag rumpan? Ja, jag har rumpan. Mm. I bokhyllan. Det är jättefint. Alexander, du har skrivit manus tillsammans med Mika till den här filmen. Ni hade världspremiär i Venedig. Där filmade man två priser till regi. Hur var det i Venedig? Jo, men det var ju överväldigande. Jag tror vi pratade innan där också när vi tog en kaffe innan allt det här drog igång. Att det blir så att man världen öppnar upp sig. Eller krymper, eller vad man ska säga. När vi stod i foyern på Excelsior-hotellet när vi skulle gå till prisharmonin så hade någon sagt till mig nice shoes, och så tittade jag upp och sa thank you Maggie Gyllenhaal, och att världen är så pass liten, så det var en surrealistisk men otroligt rolig resa att få vara med på. Nu rullar jag med julgranskula, jag vet inte, hade du med den Ima eller? Nej, inte. Jaha, okej. Förlåt. Det var min. Ja, det var det. Ja, du får leta upp den senare. Ni har ju varit i London också med filmen och flera andra festivaler. Vi var senast i London. Det var också ett pris för bästa debutfilm. Det var fantastiskt kul. Mm. Jättekul. Ett pris som vunnits av Andrea Arnold till exempel och flera andra mäktiga regissörer. Det är jättestort. Stort grattis. Ert samarbete. Ni har ju skapat en fantastisk film ihop. Hur har det varit? Eller så här, jag ställer den klassiska frågan. Vad är bäst med att jobba tillsammans med Nima? Hur är han som producent? Ja, men jag tänkte precis på det. Nej, men vi har ju verkligen hittat varandra som trio också. I vårt manussamarbete och vårt producent-regisamarbete. Så att vi har ju lite grejer på gång. Ni har det? Som är nya. Ja. Så att det tänker jag ändå är ett tecken på att det har varit väldigt kul. Jag träffade Mika Alex på en sån här speed dating session som hölls. Mm. Jag minns det var en 5-minuters möte där de berättade liksom kort sin vision. Och det var fantastiskt att vara med på den här resan och se hur visionen har förvaltats. Och den känslan jag hade när jag satt på mötet av hur filmen kanske slutar eller vad man bär med sig har följt med hela vägen. Och än idag när jag ser filmen så har jag samma känsla. Och det tycker jag är en jättestor eloge till Mika som har förvaltat det här. Det var otroligt kul att jobba med dessa två personer. Men du är ju också så himla modig producent. Jag var ju ganska så kaxig och var liksom så här, vi vill till Venedig, vi vill vara i tävlingskategori, vi vill vinna. Och Nima var så här, ja men det låter ju som att vi kan liksom satsa på det då. Och det tycker jag är jävligt härligt med en producent som är liksom, ja men som har ett go och liksom ett mod. Och som är så backande och stöttande till kreatörer, så när du säger ja, men jag vill ha ett år på mig att kasta. Ja, då gör vi det. Jag vill prioritera. Bra, jobba långsiktigt. Vi ser fram emot fler samarbeten. Tack så jättemycket. Tack alla. Vi kan gå och sätta er här. Det finns på andra raden. Då vill vi ta upp nästa gäng. Då säger jag välkomna på scen till motståndaren. Och tack och förlåt. Mila Dalami, Annika Rogell, Marella Siri och Sanna Sundqvist. Välkomna på scen. Välkomna, Sanna. Det var så kul att ringa dig igår. Du blev så himla glad. Ja, jag blev väldigt glad. Du, det här är din andra nominering. Och förra nomineringen var ju för Lisa Skåns förra film. Precis, Ring mamma. Ja. Och nu är du nominerad igen för Lisa Skåns kommande film. Tack och förlåt, som nästan ingen har sett. Men Gullbaggjuren har ju sett den. Domineringsjuren har sett den. Ja, jag är glad att de har sett den. Att de inte bara känt på sig. Den verkar det. Sanna brukar jag vara tror bra. Hon, vilken är den nominering? Det är lugnt. Men vad är det med, i samhället med Lisa som gör att det blir så bra? Men det är ett möte som har varit otroligt och betytt jättemycket för mig. Hon utmanar mig verkligen och inspirerar och nöjer sig aldrig förrän det som hon vill att det ska vara. Mm. Så det känns som att man får alltid plocka fram det där lilla extra när man jobbar med henne. Och det älskar jag. Och det här är ett syskondrama kan man säga, har premiär 26 december på Netflix. Mm. Som vi har, Gia Langhammer också nominerad i biroll för sin ja, roll. Så roligt. Hur, berätta kort om era rollfigurer, hur ni är. Jag spelar ju Sara som hamnar i en akut kris, hon är höggravid och har ett litet barn också. Och så har hon sin svärmor som hon har en fruktansvärd relation till. Mm. Och det var väldigt roligt att möta i denna väldigt jobbiga
dynamik som de har tillsammans. Och sen har hon en syster också, Charlotta Björk. Just det. Som hon inte heller har någon bra relation till. Så det är som ett litet triangeldrama kan man säga. Härligt. Jättestort grattis. Se fram emot att se den filmen. Motståndaren tar vi nu. Milad, Annika och Maral. Annika, du som producent, du är också Guldbaggeveteran. Du har ju hur många Guldbaggar som helst. Överdrivet lite grann. Men du har hemma har jag ingen faktiskt. Du har inte det? Du vann ju för bästa film. Eller förlåt, bästa film för Min lilla syster för några år sedan. Nej, vi fick inte pris. Vi var nominerade, men vi fick inte det pris. Det var så det var. Förlåt, jag tar ett snack med min assistent som har skrivit den här. Ingen fara. Kommer rycka. På dagen kan man säga. Trist. Det var en praktikant, men han är borta. Han är borta nu. Men du har en massa, om man räknar ihop dina filmer, bland annat Aniara, så finns det en massa nomineringar. Fint där. Ja, ja. Hur är det att jobba med Milad? Åt helvete. Nej, förlåt. Det är faktiskt, alltså, jag och Milad kommer jobba mer i framtiden. Det har varit en ynnest att få jobba med dig. Jag tycker det har varit så kul hela tiden. Även fast vi har gått igenom jobbiga perioder tillsammans. Så vill vi fortsätta jobba. Och det är ett bra betyg. Verkligen. Och det här är era första nomineringar, Milad och Maral. Guldbagge i alla fall. Grattis. Berätta det för er. Det visste ni ju redan. Men det var bra. Inte de sista hoppas jag. Den här filmen hade motståndaren världspremiär i Berlin tidigare år. Och har ju sedan varit på en lång rad festivaler. Hur har den här resan varit? Vad har varit höjdpunkterna under det här året? Det började i Berlin kan man väl, i februari då kan man säga, och sen har den varit runt. Alltså när du säger höjdpunkt så tänker jag på en väldigt given situation som egentligen börjar med den här filmen, men handlar väldigt mycket om den revolution som vi har varit med om. Mm. När vi var i Berlin så var hela Berlinfestival anordnade manifestationer emot diktaturen i Iran och för kvinna, liv, frihet, revolutionen. Så det var väldigt vackert för mig, som det här är den första långfilmen jag gör, att göra det tillsammans med Milad och alla andra, att göra det om det ämnet som det är. Det var liksom, det var såna jackpot liksom av vad jag hade kunnat önska mig. Och sen att ha premiär på en festival som verkligen tillkännager det som har påverkat hela våra liv och den kampen som pågår i Iran. Så för mig var det liksom, det var så beyond. Ja, och sen var det ju fantastiskt att ha premiären där också. Ja. Nej, men det jag håller med. Det var ju fantastiskt. Alltså. Mm. Man är alltid nervös när det är så här. Också för att det var så här. Jag hade aldrig varit på Berlin förr, men det är ju en väldigt häftig så här publikfestival. Mm. Så vi fick ju väldigt mycket respons under väldigt kort tid. Alltså på en vecka var det fullsatt och alla kom och hade mening. Och det var häftigt med filmen, för den är ju, det är lite som ett mysterium ju. Så alla hade deras, liksom, ville prata om hur de har upplevt. Vad har den väckt för reaktioner hos publiken? Alltså väldigt blandat, men det är många som har kommit och känner igen sig. Alltså, många har kommit och har liksom själva flytt från Iran på grund av deras sexuella läggning. Alltså, så det har varit många som har kommit och pratat om det. Och speciellt nu senaste tiden, för jag tror att den är släppt pirat i Iran. Så jag har fått jättemycket mejl. Alltså, där det är liksom folk som aldrig trodde att de skulle se en film med en huvudkaraktär som detta. Men så har det väldigt många också som alltså bara är nyfikna på hur det funkar i Sverige. Liksom med, det är ju, den utspelas ju i en flyktingförläggning och i norra Sverige. Och många hade liksom inte sett det förr. Så många hade också behov av att prata. Också nu när jag var med den här Oscarsgrejen. Det är många som pratar liksom om det är en annorlunda typ av svensk film. Mm. Och det vill många prata om. Jag tänkte fråga om det, för det här är ju Sveriges Oscarsbidrag. Och jag antar att ni är ute nu och jobbar med den här gentemot akademin. Hur har du arbetat på? Du har varit i USA flera gånger och lobbat. Berätta om det arbetet. Jo, men det har varit jätteroligt. Alltså, de har ju haft flera olika visningar för så akademimedlemmar. Och sen så efteråt så, först så liksom introducerar man filmen, så står man bara så här. Som liksom någon form för liksom så svensk representant, så kommer de en efter en och drar anekdoter om när de var i Iran. Eller när de såg en svensk filmstorm. Alltså, yes, yes. Men det är väldigt roligt för att det är så här en helt annan, det är som en helt annan värld. Men jag måste ändå säga så här, det är häftigt att den här filmen, liksom, att det har gått så bra för den. Alltså, folk har ju varit väldigt positiva och vi har, alltså, jag menar, vår, vad heter det, pressagent eller vad kallar man, publicist. Har varit jättenöjd
Så det har varit, nu får vi se, jag tror imorgon börjar röstningarna liksom. Ja, för 21 december släpps shortlistan för bästa utländska, eller bästa internationella film heter det nu. Ja, vi håller tummarna. Lycka till med det och tack för att ni kom idag. Tack så mycket. Då håller jag igen och då har vi, tack ska ni ha och håller alla tummar. Då har vi det sista gänget kvar här, grupp nummer 4, och det är den film som har fått flest Guldbaggenomineringar, hela 9 stycken. Välkommen upp till mig bakom syndabocken. Axel Pettersson, du är regissör. Du nominerar både som bästa regi och bästa manus. Och vad kommer den här, liksom, hur kom du fram till den här filmen? Berätta. Korta drag. Det fanns någon idé om en snedseglare som ville hem. Och så tänkte jag ganska mycket på Joel. Ja. Och så tänkte jag ganska mycket på... på en bra plats att lägga till. Liksom. Och då... där det gärna skulle finnas mycket svenskar och en bra hamn och sådär. Och då kom Malta och sen kom Jacqueline och sen kom Malta. Sen kom Malta. Snedseglare. Ja, Joel, vad tänkte du när du fick det här manuset? Du spelar ju rollfiguren Dimman. Ett underbart namn också. Och vad tänkte du när du fick det här manuset från Axel? Nej, men jag blev jätteglad när jag fick läsa. Det var ju också väldigt, fick komma in väldigt tidigt i processen. Så att vi fick, när var det? 2018. Så att, och fick liksom läsa alla versioner under tiden. Så jag fick hålla Axel i handen under skrivprocessen också. Men för mig var det en bladvändare, måste jag säga, när jag läste den första gången. Och en jäkla utmaning också. Ja, jätteroligt. Jag blev så imponerad av dig i filmen. Och Björn, du ställer en klassiska fråga. Jag pratade med Maria Sid här i konferensen. Hon blev verkligen upphängd, upphissad i flaggstången på riktigt. Så gjorde sin egna stans. Gjorde du din egna stans i filmen? Ja. Respekt. Ja, det är många avancerade. Jacqueline Ramel, du spelar ju då Kiki i filmen. Och... det här är ju en karaktär eller en rollfigur som man inte ser så ofta i svensk film. Du liksom är stenhård, stentuff också. Så är det långt ifrån dig eller nära dig? Ja, det är ju frågan. Men det finns ju delar såklart. Men en sån här rollkaraktär är ju fantastisk att få spela. Så att man får spela ut alla... de sidorna som man kanske inte visar jämt. Och få den äran och att få den rollen var väldigt kul. Jag blev väldigt glad för att sätta tänderna i Kiki. För hon tänjer på gränserna. Det gör hon verkligen. Och hur är Axel som regissör då? Den första gången ni arbetade tillsammans. Ja, och det var väldigt roligt. Ja, det var väldigt roligt för att redan under provfilmningen så fick jag ju spela mot Axel också. Så vi improviserade och spelade, och han är skitbra att spela mot också. Inte bara regissör. Varför har vi inte fått se det på film? Nej, men det kanske när man kommer ut härifrån. Ja. Det är den nya karriären. Ja. Och sen så har ni ju min kollega Martin Frostberg sa att du måste ställa någon fråga, det ser så roligt ut med de där bakombilderna sån. Och då tänkte jag på du då Axel och producenten Sigge Halliday, att liksom, vad gjorde ni för att liksom få teamet på gott humör? Kul, bra fråga. Ja, glassbilen en dag, för det var enormt varmt. Vi var på ett kalkbrott. Ja, jag var på ett kalkbrott, det var väl, det måste ha varit 40-42 grader varmt. Och efter lunchen så kommer det en sån här liten bil, fast det är bara 3 hjul på. Hjälp mig, vad heter det? Ja. Som kommer liksom tut tut, och så har den ett litet sånt där flak, och då är det en glassbil som man kunde beställa.
en gång. Alltså, det var en gång. Men vi blev... men jag blev oerhört glad. Ja, det låter bra. Glass gör mig också lycklig. Då ska vi tacka er så jättemycket. Och grattis till 9 nomineringar. Nu ska vi göra så nu. Nu blir det ett fotokoll, men vi tar det där nere. En gemensam... Ja, men Peter Haber tänkte han... Han kommer upp, ja, vad bra. Då så, då behöver vi inte gå ner till Peter, utan då kommer... Då formaterar ni er alla på scenen. Ni lyssnar på Pelle T. Nilsson. Tack för att ni kom allihopa.